När du sätter igång ditt badrumsprojekt, ta hjälp av våra kunniga medarbetare. De guidar dig hela vägen och hjälper till med kalkyl, materialval, tips och råd. Som när vi byggde det här badrummet till Pol Pot för att sjunga i. Vi förstår att du behöver gå in på kårauta.se för att läsa mer. Som sagt, kårauta.se.